Punkterna 3 och 6 och 5 och 2 är en punkterna på en diagonal i en kvadrat. Vilka är de båda andra hörnen i kvadraten? Okej, om vi skulle ta den så vi har 3 där. Vi har 2, 4, 6. Den punkten. Och sen vi har 5 där. 3 plus 2 är 5 och 2. Så den här vi pratar om. Den här diagonalen. Om du tittar på den figuren som jag har ritat här, så ser du att jag har en kvadrat. Och om jag ska vrida den, så det spelar ingen roll. Den ändras inte självaste kvadraten. Jag kan bara vrida hur mycket som helst. Så, nu ser jag att den skulle se ut sådär. Det betyder att om jag skulle ta det från den punkten, gör jag en så och lika lång så. Och sen från den punkten gör jag en så och lika lång så. Från den punkten rak och sen lika lång. Och från den punkten rak också och sen lika lång så. Då hittar jag min kvadrat. Okej, så om jag skulle ta en punkt där och sen från den här punkten och en punkt där och sen jag skulle gå upp. Så. Och sen ja, nu har jag en kvadrat som ni ser här nu. Den här kvadraten hittade jag redan. Men för att kunna gå igenom den här diagonalen så jag måste göra likadant som jag har där. Punkt där. Därför att den ser ut så. Min blåa. Och sen punkt där. Nej. Fel. Där nere menade jag. Här, punkt där. Om jag skulle rita en kvadrat nu. Den. Den. Och sen. Den. Och den. Nu hittade jag min kvadrat, den blåa kvadrat i den här figuren som jag har ritat. Nu hittade jag den här också. I min graf här då. Så det betyder att den här är 5, 6, 2, 4, 5. Det här är ju 6 och 5. Och den här punkten är 2 och 3. Så de punkterna vi efterfrågar är 2 och 3 och 6 och 5.